soffan här så har vi två nya gäster. Ordförande och kassör i föreningen Ichiban. Precis. Vad är Ichiban? Ja, det är en förening som vi styrelsen har skapat tillsammans med olika studenter vid Växjö universitet, eftersom man då kan studera japanska. Det är japanskt. Okay. Ja. Mm. Så det är en japansk, vi har bara med japansk kultur och subkultur att göra. Så det var alltså, inte den här. Ni är ju inte svenska, ni är från Latinamerika. Och så japansk kultur mitt uppe allt. Varför inte latinamerikansk kultur? Det är mycket mer intressant med, tycker ens vi då, okay, att det är med japansk kultur, eftersom det är helt, ja, de tänker på ett annat vis, eller de är väldigt futuristiska, eller vad man ska säga. Det är väldigt så framåt. Det här strama menar du? Mm. Futuristiskt stramt. Ja, så det, de är väldigt, klädstilen är helt annorlunda, deras tankesätt helt. Det är helt galet, är det? Ja. Så ni gillar japansk kultur och subkultur. Men vad gör ni liksom? Vi har olika aktiviteter runt hela veckan då. Vi har musikgrupp. Sjunger ni japansk musik eller lyssnar ni? Eller? Ja, det är både och. Både och, okej. Och vi hade ett uppträdande här vid Regionteatern tillsammans med Folkuniversitetet. Mm. Där det var en låt från en japansk serie, anime-serie. Vi har en sycirkel där vi syr japanska kläder. Mm. Ja, i en japansk stil som heter Lolita. Lolita? Mm. Ja. Japansk som heter Lolita, det låter väldigt franskt. Ja, för det kommer lite ifrån Lolita-stil. Det är då väldigt ung, alltså tonåring, om man säger så. Så man är väldigt, man ser ut som en liten flicka då, fast för vuxna människor. Så man har på sig typ, om man skulle säga, porslinstockskläder. Är det den här blomman du har? Är det Lolita-stil också, eller? Ja, lite är det så. Ja, och sen, ni pratade tidigare om att ni brukar titta på film också. Mm-hmm. Ja. Så ni är vuxna människor som käkar popcorn och tittar på tecknad japansk film. Ja. Vi brukar varva lite grann med japansk tecknad och sen så är det vanliga skådisar, fast enbart japanska filmer då. Okay. Mm. Och då brukar vi ha på svensk med engelsk undertext då. Mm. Men det är bara japanskt. Och det har vi varje tisdag. Klockan 19 på Linnéuniversitetet. Ja, just det. Det heter ju inte längre Växjö universitet, utan det är Linné. Idag så visar ni bland annat något som heter origami. Mm-hmm. Och du, Mario, du ska vika någonting här. Ja, jag ska försöka. Som du har suttit hemma och övat och övat. Nej, jag är inte så duktig på det, men det är ganska avslappnande när man börjar med den. Så vad ska vika då? Jag ska försöka vika en trana. Okej. Okay. Mm. Men det finns olika berättelser. Den sista där jag kollade, det var att kineserna, när man fick någon present, så papper på den tiden var ganska dyrt. Så folk ville inte slänga papper och då började de göra sådana figurer. Och då spred sig till Japan då på 1600-talet var det, eller något sånt. Spännande. Oj, det här blev inte så fint, men den duger. Så där ska den se ut ifall ni inte ser. Fast där blev det konstigt. Jo, det blev bra. Så där. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack, tack. Och nu så ska vi över till något helt annat. Jag befinner mig nu på Riffifi där The Brothers precis har börjat spela. Och det låter väldigt bra, så jag tycker vi går in och tar en titt. Vad händer ikväll på Riffifi?
ikväll? Ja, vi kan väl börja klockan 15 i eftermiddag faktiskt. Så är det för barn, Katten Findus och Rävjakten med Petsson. Och det är en gratis. Och sen så är det då klockan 6 så går man ifrån Stortorget. En zombie walk genom staden. Och som då ska nå fram till Rififi klockan 7. Och klockan 7 så hänger man en krans. En symbol för liksom nedläggningen då. En dödskrans kan man väl säga. Och sen tänder vi begravningsljus. Så det är själva liksom avslutningsceremonin för Rififis tvååriga verksamhet kan man säga. Sen klockan 9 så blir det Elektra. Och det är liksom Emmabodafestivalens ungar och killar och tjejer som driver en klubb här på Rififi som heter Elektra. Och det är då det är inte house, det är inte techno. Det är en Elektra är väl en typ av dans. Det är ganska melodiöst. Det kan komma in sån här sling utav dataspel. Det är liksom lite pop blandat med liksom. Så det är ganska... Ja, det är häftigt. Jag gillar det som fan. Alltså. Så det är liksom riktigt bra. Mm. Okej, okay, men är det för alla åldrar eller är det mer för ungdomar? Och ja, det riktar sig kanske mest till ungdomar. Men, alltså, men fan, jag är ju 55. Jag älskar ju det här. Så liksom, det beror ju på vilken skäl då, hur det är som person. De här sista två månaderna så har vi då lite konferenser och event och sen så har vi då samma klubb då, Elektra, kör två gånger till. Det är en reggae-klubb på gång också som några medlemmar från Salou kommer att dra igång. Alltså det är fullständigt, det är ofattbart att man driver ett sånt här ställe och kastar ut folk som är från som har sådana ambitioner som vi har här. Men under askan så glimrar glöden. Det är väl det jag kan säga, att det pyr där under och det kan bli väldigt bra om jag bara får fullt ut då. Hur kommer det sig att det är att man tar så pass mycket tid att läsa när det är så mycket som pockar på uppmärksamheten och många känner sig kanske stressade, men ändå tar man tid just att läsa? Jag vet inte, men jag tror det här med läsandet och den tillfredsställelse eller verklighetsflykt eller förlustelse eller vad det nu är det ger, det är så pass grundläggande och viktigt åt oss människor, så därför fortsätter vi att läsa även om vi är väldigt stressade hela tiden. Eller kanske just därför? Ja, att vi behöver det som avkoppling. Så kan det säkert vara också. Ja. Du nämnde lite grann om det här med ljudböcker som ju är en utveckling på senare år som har blivit allt vanligare. Mm. Nu de senaste dagarna har det lanserats en ny läsplatta eller dator, stor touchscreen-dator i princip, den här iPad. Ja. Hur tror du att läsplattor och sådana här tekniska revolutioner som iPad kan påverka läsandet? Jag tror ju inte att den tryckta boken försvinner, även om det finns andra möjligheter att läsa. Istället kanske det är så att man väljer olika sätt att ta till sig litteratur och text. Det här med ljudböcker som vi pratade om innan, många tycker att det är väldigt skönt att lyssna på böcker när man kör bil eller åker en lång resa. Så därför så tror jag inte att det behöver betyda
att läsandet i en tryckt bok försvinner. Mm. Vad är det, nu har det ju varit mycket aktiviteter som inte bara har med läsandet att göra. Vad betyder biblioteket för kulturen i allmänhet? Biblioteket vill ju vara en mötesplats. Vi vill vara allmänhetens vardagsrum. Att hit ska det vara okej att komma för förströelse eller för utbildning, vilken nivå du än är på. Och då tror vi att det är jätteviktigt att ha program och utställningar. Och att ha ett café, att du kan komma hit och ta en kopp kaffe, titta i en tidskrift och prata med några andra. Och sen finns böckerna här som är basen i vår verksamhet ändå. Ja. Jag tackar dig hemskt mycket både för att du kom hit och för att vi har fått använda er fina miljö själva ikväll för den här livesändningen. Jättetrevligt att ha er här. Ja. Ja. Och vi ska nu lämna över till ett inslag med Marcus Birro som har varit i stan här ikväll och uppträtt på Palladium. Vårt team träffade honom tidigare idag för en intervju och ett litet inslag därifrån. Så varsågoda. Vad handlar föreställningen om? Bra fråga. Föreställningen låter så högtravande lite. Men det är en, men den handlar väl om vägen till att vad ska man säga, leva sina drömmar kan man säga. Eller min väg till att bli författare också. Men förhoppningsvis så är den så allmängiltig att människor kanske kan känna igen sig i den. Och sen försöker jag skoja lite med författarbilden och myten och med mig själv inte minst. Och så läser jag lite dikter. Så det är väldigt opretentiöst och förhoppningsvis underhållande i någon timma. Hade du någon speciell tanke med föreställningen? Att det skulle vara roligt. Det var för tanken. Att det skulle vara lite lättsamt. Poesi och så kan ju bli... lite högtravande ibland eller det, samma, poesi kan ofta vara i sammanhang det är lite svårt liksom. Så jag ville att det skulle vara både skratt och även en del allvar i att man kunde blanda det under en timme liksom. Det var målsättningen. Är det nervöst att stå framför så mycket folk ensam? Man kan säga så här, har man en gång tagit på sig den idiotiska uppgiften att dansa i löjliga kläder i tv så är ingenting annat nervöst längre. Det är det enda hittills riktigt bra som har kommit av Let's Dance. Förutom att hon har dansat med från Växjö förut. Annars så är det nog att allting annat man gör blir väldigt mycket enklare. För klarar man att dansa i tv så klarar man att... Det här är ändå min hemmaplan. Liksom. Så jag blir inte så nervös längre. Det är mest roligt. Är det svårt att blanda poesi med humor? Ja, det är svårt. Det är svårt att göra det bra, men... jag har ju läst dikter på scenen nu i det är 89, det är 20 år. Så jag har ju förhoppningsvis lärt mig ungefär hur man ska göra. Men det är svårt. Men det är väldigt roligt när det funkar, just den här blandningen mellan humor och allvar. För allvaret blir desto allvarligare, eller man ska säga. Det är lite lättare att ta till sig allvaret om man har fått skratta innan. Så jag tycker det är viktigt med båda delarna. Har du några fler projekt på gång? Många projekt på gång. Äntligen en ny bok som jag släpper i augusti. Som heter Att leva och dö som Joe Strummer. Det är roligt att få ge ut en bok för det var 3 år sedan sist. Så det ska bli roligt. Okej, tack så mycket. Tack så mycket själva. Program på Kulturnatten här. Vi har Karl-Oskar Karlsson som ska
hänger upp sina tavlor just nu under tiden här, så man kan gå upp och titta på dem sen efter. Jag tycker det är roligt. Hon tycker det är mindre roligt. Hon är bra. Jag är väldigt dålig på att dansa när hon går. Tog mig några veckor. Men jag tog henne. Marcus Birro heter jag, poetförfattare och en del annat. Skriver lite i Expressen och Tänk Skopa också. Sen drar jag på en som heter Karlavagnen. Det är roligt. Fast det gör jag inte nu eftersom jag dansar på fyra år. Men jag ska sända det sen, när jag åker ut snart. Bor numera i Norrköping sedan 5-6 år tillbaks. Flyttade från Göteborg. Och det gjorde jag rätt i. Det redan Harry Martinsson sa på 40-talet att Göteborg är en jävla stad för pojkar. Han flyttade och fick Nobelpriset. Jag flyttade upp i Årets Östgöte. I Göteborg, det bodde jag de sista åren på Folkungagatan 8 på 21 kvadratmeter. Jag tänkte jag stannade inte längre än en kvart, jag fick kvar i 8,5 år på 21 kvadratmeter. Och alla ni som har bott litet, ni vet att det är ingen inte. Det är som ett litet rum, ungefär som en andningspaus, stort. Och så har den här kokvrån med rinnande slask som jag inte sett att kallas kök. Det var någon sorts värdighet i behållning. Och den här slasken, den rann jag till, jag vägrade laga det för det var småborgligt. Så jag ställde en hink under som stod utan överdrift i 2,5 år. I stort sett utan att tömma sig, börja röra sig grejer i den här ett tag. Det luktar så jävla äckligt, nu får du få laga slasken. Nej. Det är poetiskt att ha det slitigt och jävligt. Och sen hade jag någon hall och en garderob och en dörr med titthål. Jag stod i nedpissade kassonger och drog med mina gamla. Det var en bebis. Vi vet alla ni som har startat månaderna med bebis. Det är sällan en bra idé. Ja, man går, du vet, och man mådde, jag mådde ju dåligt, så då måste jag liksom så här, när folk mår dåligt så får de för sig att de ska göra grejer i sina liv istället för att ta tag i dem som de egentligen måste. Så man börjar vattna krukväxterna eller sluta kissa i handfatet eller skaffa sig bra vanor. Eller möblera om. Det är roligt, det gör folk när de mår dåligt. Flytta en bokhylla från en väg till en annan vanor. Bra hund. Men det är samma hos chef. Men du vet, att bo på 21 kvadrat och möblera om är inte så jävla roligt. Det är inte så mycket du kan göra. Så jag hade två fönster som löpte ut mot en allé där sådana som jag, så 20-plusåriga män, gick där bakfulla i regnrock och gummistövlar och darrade och tittade på honom under lugn så där liksom. Ja, jag tänkte, jag tror inte det är sådana igen. De var exakt likadan. Eller så mötte man dem en bortfunktionsmiddag, han är på frysdisken på Konsum och ryckte till för man såg att ja, jag vet inte så att jag är ute. Och så såg man när man kom till kassan med korgen, man har exakt samma varor i. Man har som han och liksom, man blir ändå distanserad sig från honom. Det är mycket märkligt på många sätt. Då hade jag en garderob, jag la alla räkningar utan att öppna dem. Det rekommenderas varmt. För det går ett tag. Och det gäller bara att tänka på någonting annat. Samtidigt som man öppnar garderobsdörren och drar sina räkningar. Så låtsas det som att man inte fanns. För ibland har man också haft fel räkningsfönster. Magnus Birro. Loser! Det finns mig. Jag var i Sundsvall för 3 månader sedan. Du vet, man kommer in på hotell så står det så här, ens namn på tv-skärmen så man ska känna sig lite så här välkommen. Så jag kom in i stressad alla Sundsvall innan så kom jag upp och knäppte på välkommen Mauritz Birro. Man vill inte vara en svår än att klaga i utrörande, men jag ska ringa ner
Maurits. Lite gay. Och då visste jag att Peter Jöva var i stan samtidigt. Så jag tänkte att den är Maurits blir nådig sex när körsången är Jöva. Jag stod här på natten och tittade ut. Tänkte att nu kommer någon sån här död läder Maurits. Så kom det inte ens. Gogo-dansa i mitt sovrum. Jag kom in och var jag. Jag heter Maurits Bill. Så där framledde man sina dagar på de här fantastiska 20 kvadratmeterna. Och handling och konsekvens har inga givna följeslagare. Det är spännande, för då plötsligt kommer bara en konsekvens. Man vet inte varför. Varför kommer de? Ja, jag kan inte lägga ihop ett procent. Så när jag fick en sån här ryck och skulle möblera om, det vill säga i mitt fall betyder att flytta matrassen, sängen, från ett hörn till ett annat, så såg jag att det var lite äckliga flottfläckar på väggen. Och så var Morgan, min enda kompis, som stod ut med den på den tiden där. Så sa han, kolla, ja, väckligt. Och så åker de och ser de här tokiga inavelsbunder i blåset som står med alla keps på och fram och gräs. Står i mungipan som tas mellan benen och icke vågas på skämtlig dialekt. Har du sett henne på bongen? Säger jag, jättebra! Men den här dräten av pia med stora hår i bilen, stora bröstkommor. Jag har ju sett den här baratten! Den här toan, de sitter på toaletten, tycker folk är hysteriskt roliga. Alla är på toaletten. Fy fan, det är underhållning för silverfiskar. Jo, men så där säger du bara för att man tar med folk än vad du gör. Du blir alla på honom så här, nu blir du arg för mig, det är för att jag vet. Men jag kommer på en bra grej att ni bor i terapi. Jag bor hos två. Jag har en familjeterapi och en enskild, så jag spelar inte mot varandra. Så jag blir bara sämre. Men jag har roligt. Jag är jätterädd att man ska dyka upp i någon krönika eller en bok. Så de skickar inte med genomsvett när man kommer dit. Och de är tystnadsplikt. Och det har inte jag. Vanligt folk känns som håller i magen när de är ensamma. Fast ingen är där. Men alla kedjor söker någon form av fäste liksom. Så jag tänkte såhär, ja men jag vill ändå tillhöra någon. Så jag försökte söka mig fram. Så fick jag ju min första bok när jag var 20. 92. Eller bok. Det är så här tunn. Som dimma i bokhyllan. Och då delade jag den med min bror. Så hälften av den där är min. Men då fick jag åka runt lite på såna här poesiuppläsningar och sådär. Jag tänkte, ja men kulturen. Jag kan bli en del av det. För... kulturvärlden, tänkte jag. Det är bra. Är det någonting med världen om alla folk ser i kulturvärlden? Du vet, man kan springa om och fråga allting bara med jag. Solveig Ternström skratt lite för högt en anledning till teatergrejer. Man tyckte att man var självcentrerad och kollade guldpacken på varandra. Man bara andas ut i någon sorts befrielse över att så självcentrerad är man inte. Så började springa om som broscher och farar. Alldeles så stora broscher. Skalbaggar och plåt och skit som började gå runt och bara... Då är klockan så länge. Och då har jag gått på turné med Riksteatern så jag vet vad jag talar om. Och de där poesiuppläsningarna, du vet, kalendabrar, stearinljus och alldeles för många poeter som alltid drar över tid, tar alldeles ut. Mer stearinljus än publik. Och så läser man 20 minuter och kvart var och någonting. Och så vet du, jag har börjat att dricka lite Albert och Herberts humörsliknande folk på förmiddagen. Och författare älskar när man känner igen dem, så en av de där på en av de uppläsningarna kände jag igen författarinnan. Så jag gick fram och sa, inte du som är Carola Hansson? Och du så stram och röst och sa, nej. Jag tänkte, nej. Det är alltså pappa. Jobbigt, hon har varit såhär PC Jersild eller något. Eller Björn Ranelid. Björn Ranelid ringde mig en torsdag kväll i november. 21.40, jag sparade på mobil.
aldrig pratat med människan förr. Jag tycker att han är rätt bra. Jag tycker att det är hans böcker bra. Framförallt är han en väldigt skön typ, tycker jag. Men jag hade ingen mer så, men så ringde han. Och jag svarade. Jag satt på TV och sa, hallå, hej. Hallå, man. Ja, hej. Det är björnen. Vilken björn? Björnen. Ja, hej, hej. Du vet att jag gör ett undantag för dig. Ja, du kan inte ringa upp mina författarkollegor. Nej. Men du är bra. Hej då. När han inte har hemligt nummer. Så jag går in på hitta och kolla om det var bara kom som en stor blinkande hjärta. Björn. Ja, Björn. Fantastiskt. Men hon stramade upp sig och räckte hon fram handen och sa, nej. Karlfråna på oss. Det är lite samma känsla som när man träffar Stefan Salk. Vilket jag gör alla forskare mitt liv. När man får en känsla av att ska han hålla eller slå? Eller vilket är värre, ska han hungra också? Eller vad heter det, bandnamn på BST-tröjor så kan vi köpa här för och köpa en sån så gynnar ni oss och då blir vi glada och då kan vi fortsätta hålla på med det här underbara livet. Nu kör vi! Jag sitter här med BST som precis har spelat. Hur var det på spelningen? Det var riktigt fläskigt, måste jag säga. Eller vad säger du, Oskar? Ös. Kortfattat, ett ord. Ös. Var fick ni BST ifrån? Ja, vem ska ta svar på den frågan? Jag kan svara på det. Det är så här att det är ett hemligt bandnamn. Vi håller det här internt liksom. Så det är bara våra alltså, närmsta fans och vänner som vet vad det egentligen står för. Så ni får göra lite research. Färdig på den frågan. Svar. När brukar ni ofta ha spelningar här, som man kan komma och kolla på? Ja, vi har börjat få allt mer spelningar nu. Vi har snart hållit på ett år. Så det börjar bli allt mer och mer nu. Man kan ju gå in på MySpace och kolla vad vi har för spelningar och datum och så. Det står ju här, det står här. MySpace. Fläskig som fan. Den är riktigt fläskig. Innan så får man se de senaste uppdateringarna på de nya spelningarna och så vidare. Ja. Nya låtar och så vidare. Spelningar och sånt så. Jajamän. The Baser i Malmö är det snart också. En fet klubb så det ska bli kul att spela. När blir nästa spelning? Nästa spelning blir i mars. Jag tror det är i Lammhult faktiskt. Så ni som kollar här i Lammhult kan ju palla er dit. Jag vet inte riktigt när det är, men som sagt, MySpace där. Gå in och kolla. Så får ni reda på den här spelningen här. Har ni någon så här särskild inriktning på musik i skolan? Eller hur... Liksom, jag har gått ut skolan så jag är inte riktigt... Det är de här killarna, det är små grabbar liksom, så de går fortfarande i skolan. Små grabbar. Ja, Olle, du då? Ja. Musiktillägget. Ja, musiktillägget går jag. Det är kanske inte riktigt min stil som jag spelar där, va? Men det är... Vi har Disney-tema nu faktiskt, så man får ju lära sig lite... Låta därifrån. Kalanka bland annat. Ja.
Vem spelar vad i bandet? Om vi ja, jag är då trummisen. Trummisen Elias Jakobsson. Fin och god. Fin. Ja, och jag spelar bas. Martin Redén heter jag. Filip Olsson. Fläskig. Gitarr spelar jag. Men det är också fläskigt så det kan. Och jag heter Oskar Jakobsson. Jag spelar jag spelar munspel och sjunger. Ja. Och lite sångeffekter också har jag som att bjuda på i min arsenal. Of life, yeah, we're all stuck.